Men vi ska börja med att tala om en bok som har kommit. Det handlar om författaren Karin Alvtegen som var en av Sveriges mest omtyckta författare. Idag har hon inte kunnat skriva den här boken utan den är skriven av Karin Thunberg som har följt Karin Alvtegen i hennes sjukdom. Hon lider nämligen av ME, en sjukdom som drabbar många, men det finns också ett stort mörkertal. Ofta väldigt friska personer som plötsligt blir allt mer trötta som om de har en influensa och sen går det bara ut för. Karin var här för ett år sedan tillsammans med sin son Albin, men nu kan hon inte längre komma hit. Hon orkar helt enkelt inte. Här är bilder som är tagna för precis ett år sedan och då hjälpte hon sin son att skriva en bok ihop. Men nu orkar hon som sagt inte utan finns med oss istället på FaceTime och där finns du med oss Karin. Hej. Välkommen, hej! Tack. Den här boken heter Osynligt sjuk medan livet passerar och det är Karin Thunberg som har skrivit den och hon har följt er. Om du jämför med när du var här med Albin, din son, för ett år sedan och nu när du inte längre kan komma hit, hur skulle du beskriva det? Om jag skulle kunnat varit med er idag, om jag hade kunnat teleportera mig till soffan och sen sitta där mer, men att med transporter och väntetid och så vidare, då skulle jag vara helt slut när själva inspelningen börjar. Och då har jag svårt att sitta upprätt, utan då måste jag inta horisontellt läge för att kroppen funkar inte annars. Så att tyvärr så hade det inte gått. Och att skriva idag är helt omöjligt. Jag har en kvart kanske vid datorn så där som jag kan sitta. Jag läste i boken där det är så där att du får prioritera när du mår dåligt. Då kan det handla om att ta emot samtal från dina söner eller ta en dusch, skriver du. Du gör sådana där själv. Ja, det är väldigt väl beskrivet. Det är som att vakna varje morgon med ett batteri som bara kanske har laddat 10% laddning. Och den här laddningen ska räcka till allt som man gör på en dag. Och då pratar inte jag om aktiviteter utan det handlar ju även om kroppens funktioner. Som att smälta maten, tugga maten, att ha samtal med sin man. Det finns inte mer energi än så. Men sen skulle jag bara vilja också poängtera att ME handlar inte bara om utmattning. Det är så många som tror att vi är utmattade, att vi är trötta, att vi ligger och sover hela dagarna och så vidare. Utan det finns så många symptom. Ja, det är en multisystemsjukdom och i mitt fall så är det mest de autonoma dysfunktionerna som är det som gör livet allra mest problematiskt för mig. Som att det är svårt att stå upp eller att sitta upp längre stund. Utmattningen finns där ju hela tiden. Och sen är det den här ständiga influensan som pågår. Att alltid känna sig som om det finns en influensa i kroppen. Du är ju med oss nu hela tiden här och vi ska lägga fram en lista med symptom, några bara av dem som du har skickat till oss. Och där kan man nog se att, precis som du sa, att det är en ständig influensakänsla, svårt att stå upp längre stunder, mjölksyra i armar och ben, mag- och tarmproblem och dessutom tinnitus, det här hemska ljudet i örat, migrän, liknande huvudvärk. Och det bara fortsätter, dessutom är det smärta på olika sätt. Pirrningar, domningar, frossa i benen, led- och muskelvärk, pulserande bihålevärk, fläckvis dimsyn och svårt att reglera kroppstemperatur och kognitiva problem som är... Vad är det, Karin, i ditt fall, kognitiva problem? Om jag koncentrerar mig längre stunder sitter vid datorn då och försöker skriva någonting eller så. Så efter en kvart, 20 minuter ungefär, då är det bokstavligen som om hjärnan brinner. Alltså. Det är ett väldigt konstigt tillstånd att beskriva. Det är som om tankarna måste ta sig igenom någon slags grå gelé. Jag kan någonstans se vart de vill ta sig men jag kommer inte dit. Det är väl det här som man kallar då för hjärndimma. Men dessutom är det att
det verkar alltså i, det blir som en brinnande känsla om jag försöker fokusera för länge. Vi har ju nu kunna läsa och höra genom media människor som faktiskt inte orkar längre, som känner att det finns liksom ingen bot. De har blivit väldigt illa behandlade i vården, för man förstår inte riktigt vad de, hur sjuka de här människorna är. Och några har vi kunnat på sistone se som har valt att ta sitt liv på olika sätt, avsluta sitt liv. Och en del har blivit felbehandlade dessutom och uppmuntrats ju med att aktivera sig mer och har då blivit sjukare, som man till slut inte orkar. Jag kan säga att jag har förståelse för att man inte orkar. Men jag har försökt lägga upp mitt liv på ett annat sätt nu. Att jag jobbar hela tiden på min acceptans istället. Det kräver ett stor självbehärskning att leva med ME. Både att stå ut med alla symptom och hur begränsat livet är. Och att inte bara ge upp liksom. Men jag och min man har försökt inrätta vårt liv efter att det ska bli så absolut värdigt. Vi ska försöka ta ut de små, små guldkanterna som ändå finns kvar. Och vi ska göra det bästa vi kan av det här. Och jag ska göra det så länge det går och jag orkar. För du har också skrivit i den här väldigt starka boken. Du har berättat då för Karin Thunberg. Karin har skrivit. Ja, eller du har berättat för Karin Thunberg skulle jag säga. Att du har ett val kvar om det skulle vara så att du inte riktigt orkar längre, att du blir så dålig. Ja, men det är ju inget jag går och planerar, utan det är bara att jag måste få ha någon makt kvar över tillvaron, liksom kontroll. Men jag har ju, och det kommer ju Anna berätta om, jag kommer ju nu, efter att den här boken är klar, den har jag skrivit, eller jag har inte skrivit den, förlåt, jag har medverkat i boken av en enda anledning, och det är att när vidden av den här pågående vårdskandalen blir känd, så ska det inte finnas en enda makthavare, politiker eller vårdansvarig som ska kunna säga att jag visste inte. Men nu har jag gjort det här, och efter det här så kommer jag ägna hela mitt liv åt pacing och att jag ska bli lite, lite bättre igen. Genom att vila och lägga energin på, sköta mig bättre och inte överanstränga mig, vilket jag gör lite för ofta fortfarande. Du finns kvar här med oss. Vi kan väl också bara visa ur en oerhört drabbande uppmärksammad dokumentär som låg på Netflix, som också lyfter fram den här sjukdomen i ljuset. Och det är en ung kvinna, hon studerade på Harvard och hon filmade sig själv och började sen genom från sin sjukbädd och filma även andra som lider utav ME. Ni ska få se hur det ser ut när hon försöker ta sig upp för en trappa. I don't think I can get up off the couch. I feel like my brain is misfiring. Sometimes I wouldn't be able to speak. Wow. If you say too little, they can't help you. And if you say too much, they think you're a mental patient. The doctor would tell me, you're just dehydrated. Everyone gets stressed. Och den här filmen väckte enorm uppmärksamhet och blev prisbelönt också. Anna Lindqvist, du är en av få, kan man säga, läkare som med stort engagemang för det som är som ägnar er åt det här finns på en av också få ställen i Sverige där man med landstingspengar kan ta hand om ME-patienter. Stora Sköndal i ditt fall. Det finns alltså väldigt lite man fortfarande förstår kring det här. Ja, det är ju själva mekanismen bakom sjukdomen är ju fortfarande. Vi börjar lära oss. Det finns mycket små pusselbitar, men som sagt att lägga hela det här pusslet, det är ju ett väldigt stort arbete. Man tror att det är en autoimmun sjukdom, vill säga att immunförsvaret vänder sig mot sig själv. Ja, det finns mycket som talar för det, även om det inte finns konkreta bevis idag för det. Men mycket talar för det, och kanske också lite den symptombilden vi ser och så skulle kunna stämma med att mycket av immunsystemet är ju aktiverat när man
har ansträngt sig över sina gränser. Nu fick vi en väldigt bra beskrivning av Karin Altegen här, hur de här symptomen är. Man kan också se hur jobbigt det är att bara att tala. Ja. Men vad kan ni göra då när, på Stora Sköndal, när de här patienterna kommer dit? För det första ska jag säga att det finns ju flera olika grader av sjukdomen. Och man kan också gå emellan de olika graderna. Och många, Karin är ju en person som är ganska vanlig hos oss. Alltså hon har förmågan att kunna göra en del saker och också förmågan att kunna överanstränga sig tyvärr. Så att det vi gör, lägger mycket energi på, det är ju att försöka hitta liksom nivån man kan vara på utan att behöva gå in i överansträngning och utlösa mycket av de här förvärrade symptomen. För det blir förvärrad av att göra för mycket. Ja. Ja. För det är ju så att du var på en vårdcentral och många patienter som vi har varit i kontakt med, människor som skriver till oss i förtvivlan, har ju fått felaktiga råd, precis som Karin Altegen. Gå ut och gå med hunden, träna. De blandar ihop det här med utmattningssjukdomar. Ja, det är lätt hänt kanske i början också. Det är ju väldigt svårt att skilja åt. Och sen får man ju, det är ju en sjukdom som är drabbar många, men det är fortfarande inte en så vanlig sjukdom. Så att de flesta som söker för trötthet och utmattning har ju en annan orsak. Och de ska nog försöka gradvis komma igång. Men hur ska man hitta ME-patienter då? Genom att lära sig mer om det som utmärker. Och vad skulle du säga är det som skiljer dem från? Det som är, tycker jag, det mest signifikativa, det är ju att den här ansträngningsutlösta försämringen. Mm. Att man faktiskt inte blir bättre av att man försöker vara aktiv och göra saker. Och då pratar vi inte om några jättekraftiga aktiviteter, utan det kan vara att man försöker gå en skogspromenad eller träffa sina vänner. Mm. Ska vi höra, Karin, du är ju kvar. Det här rådet fick ju du i början. Att ja, precis. Ja. Jag är ju av den här sorten som fick diagnosen utmattningssyndrom första 4 åren. Och jag pressade mig väldigt mycket med långa promenader tills jag... Ja, det var det enda jag gjorde på en dag. Så gick jag en promenad och sen låg jag med andnöd resten av dagen. Och jag använder ju i dagsläget transportrullstol för att kunna ta mig någonstans. Om jag ska ta mig över 100 meter eller så. Och det har jag ju förstått idag, att om någon hade fångat upp mig, en läkare tidigare hade förstått och känt till de här Kanada-kriterierna som Anna kan berätta om också, så hade man säkert kunnat förstå att det var inte utmattningssyndrom utan ME jag hade. Och jag borde ha fått helt andra råd än vad jag fick. Mm. Och jag blev dessutom... Att sitta mitt emot en läkare som säger till mig att du är deprimerad. Och jag kan säga att ni fattar inte hur svårt det är att få en läkare att förstå en och tro en när man säger att jag är inte deprimerad och jag är inte stressad. Det är helt, i mitt fall var det helt omöjligt under 4 år. Och det är en upplevelse som jag inte unnar, och vissa unnar jag det. Mm. Du, Anna, vad säger du då? Kan du mer specificera vad det kan vara för symptom som gör att man inte får ge den här typen av råd? Kanada, vad heter det? Kanada-listan? Ja, det gäller att säga, Kanada-kriterierna är de diagnostiska kriterierna som vi idag använder för att diagnostisera sjukdomen. Men... Ja, det handlar ju om själva grunden i sjukdomen, att om man blir uppmanad att göra mer än vad man orkar, då blir man ju försämrad. Mm. Det är oftast tillfälligt, men gång på gång sätta sig i den här situationen att man gör för mycket leder ju många gånger till, och det möter ju vi, att man gradvis tappar i funktion. Varför faktiskt. Är det så svårt, tror du, för läkare att lyssna på patienterna? För att det här är ju... en väldigt förnedrande upplevelse att sitta framför någon som inte tror på en. Mm, mm.
Jag tror dels är det ju för att många ska ju ändå ha den behandlingen så att säga, av andra. Och det vanliga man ser, det är mycket stressrelaterad utmattning. Det finns mycket långvariga smärtor där man inte behöver vara så försiktig, så att säga, eller bör inte vara allt för försiktig. Det är så mycket som är märkligt tycker jag i det här förloppet. För det är ju, det kan vara, och det är ganska vanligt förstod jag på dig, utlöst av en infektion. Ja. Men inte alltid. Nej, inte riktigt. Men och då kommer en människa till, söker upp dig som du var tidigare på en vårdcentral med en infektion. Hur ska man förstå att det kan utvecklas eller kan till och med vara ME? Nej, alltså jag tror grunden är att man måste ju följa någon över ganska lång tid. Man måste ha en relation med den här patienten, och det är vi ju väldigt dåliga på skulle jag säga, både i vården och kanske även politiken, att inrätta vården så att man har den här möjligheten att följa någon. För det är klart, i början när man har infektion, man kan vara trött. Man kan ha en övergående postinfektiös trötthet, alltså trötthet efter en infektion, som sen blir bra, som inte utvecklas till någonting annat. Och man kan inte ställa diagnosen förrän man är sjuk minst i 6 månader, just för att kunna skilja ut det här som kommer bli mer långvarigt. Hur ser det då ut med, vi har pratat behandling i att lära ofta högpresterande människor som många är att hushålla med sitt batteri, om man nu ska säga så. Vad ser du i forskningen? Finns det några framsteg? Finns det någonting som ger hopp? Ja, alltså det finns ju, börjar komma nu, små, jag brukar säga indicier, att det är liksom inga konkreta bevis var för sig, men många indicier tillsammans kan ju bygga liksom ändå ett ganska starkt fall. Och det är ju väldigt mycket som ändå talar för att det är problem i cellernas energiomsättning, att det finns problem med, kanske man hittar tecken till inflammation i ryggmärgsvätska till exempel. Och vad leder det till om man upptäcker det här? Vad kan man ge de här människorna för botemedel? Jag använder det personligen för att faktiskt få mina patienter att förstå att det här är allvar. Okay. Än så länge har vi ju inte riktigt kunnat lägga det här ganska komplexa pusslet. Mm. Utan nu använder jag det för att faktiskt säga att här ser vi faktiskt. Det är saker som inte funkar som det ska. Mm. Du måste ha respekt. Det är inte bara att kämpa på och bita ihop. Men det är ihop. Inte så att du skriver ut någon medicin? För nej, det finns inte. Utan... det finns ingenting idag som kan liksom påverka själva sjukdomen i grunden. Men det forskas nu. Och du sa när vi satt där ute och pratade att det är fler och fler som blir engagerade i den här typen av forskning. Jo, många... Får jag säga en sak där? Ja, absolut, Karin. När det gäller forskningen så är det detta att det är så viktigt att det forskas på rätt patientgrupp. Att det är då efter Kanada-kriterierna och inte att... Det är många som forskar idag på ME där man väljer ut patienter där enda kriteriet är att man ska ha varit trött mer, eller ovanligt trött mer än 6 månader. Och det där kan ju bara få oss ME-sjuka, kan jag säga, att ge upp fullständigt när vi förstår att vi inte har kommit längre än så, att vi inte ens kan välja ut rätt patientgrupp till forskningen. Mm. Vad gör man åt det? För du säger här att du har ändå kommit så långt så att du kan diagnostisera det här. Jo, nej, men idag skulle jag säga att vi använder Kanada-kriterierna i Sverige. Vi som har avtal med landstinget är ålagda att använda Kanada-kriterierna. Så mycket av det Karin pratar om är ju äldre forskning, så att säga. Men det har ju också, man har ju inte samlat patienter så länge på kliniker och på specialistmottagningar, utan de har ju varit ganska spridda. Och då är det svårt också att samla ihop ett material och göra studier på. Så kan vi säga att det är 4 ställen i Sverige dit man kan söka sig. Mm. Och dessutom, om man känner igen sig i det här och lyssnar på det här nu och inte har fått hjälp. Vart ska man vända sig? Man kanske har fått precis de här råden som Karin fick i början och blev sämre. Mm. Vad ska man göra? Alltså, vi rekommenderar ju att man har kontakt med husläkare på vårdcentral i första hand, som får först och främst utreda. Det är ju också viktigt att inte glömma. Det finns sjukdomar, och både kroppsliga och psykiska sjukdomar som i kombination med varann också kan skapa en bild som liknar detta. Så att väldigt viktigt att man faktiskt blir noggrant medicinskt utredd innan man får ME-diagnosen. Mm. Och sen får man bli remitterad helt enkelt om det finns skäl att tro att man ska gå vidare. Ja, jag tänkte att du skulle få sista ordet här, Karin Altegen. Då skulle jag bara också vilja säga detta, att det måste, som jag stod själv från att jag väl förstod att jag hade ME,
så var det 18 månaders kö till att äntligen få komma till Anna som idag är min läkare. Och jag kan säga att utan Anna och Stora Sköndal så vet jag inte vad jag skulle vara. Jag skulle inte klara mig idag utan att ha fått den rehabiliteringsstödet och så vidare som jag får därifrån. Att bara kunna ställa frågor till någon som vet och förstår och som kan som vet mer än mig om den här sjukdomen betyder allt. Och jag skulle vilja skicka en hälsning till myndigheter, till alla regioner i Sverige att inrätta specialmottagningar för ME och till Försäkringskassan, alla ansvariga på Försäkringskassan. Ni måste förstå att ni krossar människor när ni tar bort sjukpenning och sjukersättning och så vidare för ME-sjuka. Och det är inte bara de sjuka utan det gäller hela familjerna. Det är anhöriga och det är barn. Och det måste hända någonting nu. Vi kan inte bara gå omkring och göra utredningar utan nu måste det förändras någonting också. Karin, vi ska följa upp. Det var min sista hälsning. Ja, vi ska följa upp det här och tack för att du var med. Och boken är oerhört stark och viktig läsning. Osynligt sjuk, det är Karin Thunberg som har skrivit och följt Karin i hennes sjukdom och även hennes man och familj. För det är ju som en anhörig sjukdom där verkligen. Tack så mycket att du var med Anna också. Tack.